Nu ser vi den första starten här. Kommer ut från Dalarna. Och där gick hon igång. Där gick hon över det hindret. Den körde fel väg lite. Man får passa sig så den inte river med bakdelen. Där var hon över det. Och där, nu är det bara två hinder kvar. Rusar hon upp mot det hindret där. Och så över muren. Ja, hon klarar det. Ska vi se. Där gick nästa startande fram. Där gick starten. Oj, det går fort. Det går fort. Och i galopp där. Och där. Så hoppar hon en gång till. Tre galoppsteg. Och så fyra var det visst. Och det var bara två galoppsteg emellan där. Och över muren. Och så var hon klar. Nu vill vi se. Ebba Gunnarsson tyckte jag hon sa. Där gick den starten. Och här går undan, här går undan. Där var två hinder klara redan. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Får nog hålla in lite, annars river du snart. Oj, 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 oj. Det går undan. Där är hon river! Och så gick hon över det. Oj, där föll hon det sista. Ja, både ryttare och häst kom i, klarade sig bra. Amanda Eriksson tyckte jag hon sa. Och där gick starten. Ja, men här går det undan. Det är lite vingligt, kanske lite vingligt. Men det går undan. Där gick hon över den. Ja, jag tror att hon är fortfarande felfri. Där. Och så över det hindret. Så det är bara två hinder kvar. Där går hon upp upploppet. Och där tog hon muren. Felfri tror jag. Ska vi se, nu börjar föräldrarna samlas, som man inte ser, där gick starten, ja. Där kommer hon runt. Och där, oj, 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 det här är fina språk. Oj, där river hon. Men det går bra. Och där var hon över muren. Ska vi se. Nästa startande då. Var är den? Här kommer nästa startande i rosa hatt. Hä? Det var start tidigt. Nu gick starten. Det är klarna första hindret. Andra hindret. Tredje hindret. Fjärde hindret. Femte hindret. Sjätte hindret. Sjunde hindret. Åttonde. Där gick hon över muren. Nu ska det komma Arvid Eriksson här. Det är nog han med fuxen.
Nu knör de ihop sig, föräldrarna här, så vi inte ser. Jag tror det är en dubbelstart till och med. Ja, ja, ja. Det gick bra. Så det ska jag, ja, det hållet ska du. Han har en medlöpare. Han ska hålla reda på minnet. En så kallad USB-löpare. Och där gick han över den sista muren. Publiken jublar. Ska vi se, en Viktor Åberg. Jag tror han också har en sån USB-löpare där som ska hjälpa till med minnet. Hej, kan jag? Så, oj, den var så god och riv, tror jag hon sa. Då måste han ha missuppfattat. Så det var spikerns fel. Ja, jag ser tydligt att det är spikerns fel. Är han... Ska vi se. Och så muren. Ja! Ja, man får inte säga varsågod och riv. Det går ju inte. Då blir det så här, va? Nu blir han arg. Nu ska vi se då. Där ska vi se. Nu gick en start till där. Det går så bra det här, så. Kolla, kolla, kolla. Det här går fort. Oj, oj, oj. Det här går det fort. Oj, oj. Där var nästan hon gick omkull. Och så in mot muren. Ja, den gick fort. Ska vi se, nu är det ny. Där, varsågod och riv, sa hon. Ja, man får inte säga varsågod och riv. Ja, där, här går det undan. Här går det verkligen undan. Och så mot muren. Ja! Publiken jublar. Ja, här var någon som red på Beppe. De ska starta i lila byxor. Nu är det något fel på hållarna här. Ja, det var det. Det var därför den ramlade ner. Det var fel på hållarna. Ja, så kan vi inte ha det. Nu ska vi se då. Där var de lila byxorna. Där går hon iväg. Första hindret. Andra hindret. Ja, just det. Det är den svartfuxen. Den har jag sett förut. Oj, oj, oj. Här går hon undan. Oh, där var nära hon rev den. Åh, jag tror ni är felfri. Ja. Thank you.
Här kommer Matilda Martensen, tyckte jag de sa, på hästen Mulle. Och där gick starten. Och där nu, här går undan. Ordentligt. Publiken såg ju, hon har hela hejaklacken med sig. Och där går hon in mot näst hinda. Och där gick hon på muren. Och perfekt. Där var hon. Jag gick starten och där är hon igång. Det fladdrar lite i schabrocket. Nu, vänta lite nu. Där var banan, ja, just det. Så kör vi igen. Och där har hon bara två hinder kvar. Där hoppar hon det och där kommer hon till muren, ja. Fantastiskt. Och så har vi Vilma Laurell här då. Nu ska vi se. Var är hon? Hon gömt sig någonstans där. Där gick starten. Hon har en sån USB-löpare också. Mässa där. Där går hon undan. Och oj, oj, oj. Högt över hindret. Gott om plats mellan häst och hinder. Där är hon på väg in mot näst sista. Och där tog hon ur en. Ja! Spiken håller på med något där. Där kom nästa startande. Jenny Skog tror hon heter. Oj, där. Åh, högt över hinderna. Och fort går det. Fort, jättefort. Här går det undan. Jag tror att vi har en vinnare på gång. Och kolla, där gick hon över muren. Felfri, tror jag. Oj, oj, oj. Det var snabbt. Ruskigt snabbt. Ja, nu tror jag den klassen var klar.